deep in my mind. See the barbed wire, the place is grown all wild. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Framme i Sundsvall, Sundsvall Padel, Pro Padel Sundsvall, och jag hälsar er varmt välkomna till ett nytt avsnitt av min padelvlogg. Och jag är här uppe för att köra igenom en grundtränarutbildning, grunder i padel, fokus på teknik för grundslagen och barn- och ungdomsträning, inspiration där till en barn- och ungdomssatsning som gänget här uppe gör. Hej! Tjena! Det är dags för mig att gå på banan med gänget här. Vi ska köra lite kul träning innan vi drar igång med grundtränarutbildningen. Kör igång tränarutbildningen här uppe. Grundkurs för paddeltränare, och vi ska även kolla lite grann på barn- och ungdomsträning. Välkomna till den här skräddarsydda tränarkursen. Liten intensivkurs över en dag. Och jag tänkte, det är ju på banan det händer, så vi kommer ha väldigt mycket tid på banan. Det är så jag brukar köra. Saknar dessutom en whiteboard här inne för att kunna vara fullt ut pedagogisk. Men superkul, som vanligt, att vara på banan. Vill du säga något, Dennis? Du har ändå varit min kravställare. Nej, jag har inte så mycket att tillägga, utan det är din dag. Det är min dag. Vi ska lyssna på dig. Och då vänder jag på det. Det här är er dag. Jag är här för er skull. Så det som vi har framför oss, vi ska titta på slagteknik. Och ni kommer att märka i de här övningarna att jag är enormt kär i att ha koner ute på banan. För att hela tiden ha ett mål. Det blir så konkret för de som tränar. Och en viktig del i padden, det är att välja tempo på bollen. Och det kan du som tränare styra med att sätta tydliga mål och riktningar på banan med hjälp av koner. Att nu ska vi träffa den här, och den konen väldigt nära nät, så måste man ju spela långsamt på bollen. Va? Vi har vårt kära hörn här till exempel, med olika typer av bollarna som kan komma in. Vi tittade på det igår med det gänget jag tränade där. Just det! Yes!
Om vi tänker, ni sitter och tittar på World Padel Tour, en final. Det ni ser där, det är liksom toppen på en pyramid. Det man inte ser, det är alla de här 50 trappstegen vi måste lära oss innan man kan spela som LeBron och Paquito. Problemet är bara att många försöker spela så, men glömmer alla de andra stegen. Hela basen i den pyramiden, kontroll, vi får bollen dit vi vill, kontinuitet, vi kan göra det i 2 timmar om vi behöver, och stabilitet. Superviktigt att tänka på. Och hur tränar man då på det? Jo, jättemycket övningar där det handlar om att hålla igång bollen. Bara hålla igång den. Och när man väl sätter igång med det så visar det sig att det är inte så himla lätt. Jag hade en övning. Vi bara sätter igång bollen över nät. Det paret som börjar bak i banan måste spela 3 låga slag. Sen får man spela fritt. Det tog 14 bollar innan vi kom till en fri boll. Så det är supermycket att få ut av det. Och hela tiden vara vaksam på om man så kallat är slaskig. Eller bränner mycket poäng. Vi hade en annan typ av matchspelsövning där vi sammanlagt hade spelat 42 bollar. Vi hade 2 vinnare på de 42 poängen vi spelar. Yes, nu är vi i Norrland, det märker jag. Helt tyst i hallen. All typ av bollträning, koordination, studsa boll på rack och stafetter och studsa bollen mellan varandra. Det är vägen att gå och gör det mycket. 1, 2, 3, kör! Now in this ball play. Minds begin to shrink. Everyone is to fail. 4, 3, 2, 1. Your hope eventually sinks. 'Cause I don't know if it'll be. There's a stairway down for the both of us, but I won't have it. I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight. I'm telling you. Awaken my spirit now. You got me thinking. Whoa. Det är så en halvdrivares baksida. Ja. All snusen ska bort på morgonen. Ja, det är helt sjukt. Det är helt jävla sjukt. Hur man kan lägga snus precis överallt. Det är för mig en gåta som snusar själv. Det är nog en av de största frågorna om man ska sätta ihop hallägare i Sverige. Ja, det var största frågan i Västerås. Att det spelar ingen roll hur mycket skyltar man sätter upp. Nej. Ja, en lång dag till ända. Vi har varit i hallen i 13 timmar. Yes. Åh, nu går man lite. Jajamän. Så, yes. Dennis. Yes. Dennis Hemberg. Jajamän, Dennis Hemberg. Ja. Din roll i Sundsvall. Jajamän, driver Pro Padel i Sundsvall. Vad är Pro Padel om vi börjar där? Pro Padel är en kedja där vi har anläggningar i Gävle, Sandviken, Sundsvall, Warszawa, Vasa. Och från och med juli så börjar en ny hall byggas ut i Timrå. Ut i Timrå, och det är ju också i Sundsvallstrakten. Jajamän. Jag som gammalt Rögle-fan, vi har många duster med Timrå. Och på slutet så har det ju sett bra ut för Rögle mot Timrå, så det, men vi håller det så. Amen, vi ska inte gå in på historiken, det är en helt annan femma. Ja, de 13 timmarna idag, vad har hänt i hallen? Vi startade med en tidig morgon. Jag tillsammans med 2 killar till körde träning med dig. Och var riktigt tufft, mycket lärorikt. En hel del att tänka på en natt när man lägger sig på kudden. Just det. Och... om man börjar spela paddel före 7 på morgonen så kallas det bagarpaddel hemma i Skåne. Ja. Yes. Det ägnar du dig mycket åt här, har jag förstått. Ja, men så är det. Vi försöker hålla igång träningsgrupperna där vi startar 06.30.
Så det, och det funkar bra. Fyra dagar i veckan? Ja, nu 5 veckor framåt så kör vi 4 dagar i veckan. Då... Men visst är det en typ av paddelfeber i Sundsvall? Absolut. Det börjar bli mer och mer. Ja. Så att det är riktigt skoj. Fantastiskt kul att jobba med framförallt. Och det är alltid 4 glada som kommer när man ska spela. Sen är det 2 som är lite mer bistra när de går härifrån. Men det är alltid ett leende på läpparna. Men jag tycker det är häftigt, för bor man i Skåne så här, det finns ju vissa klubbar eller anläggningar eller aktörer som ger kanske mer noise än vad Sundsvall gör. Ja. Men båda gångerna jag varit här så är det ju ett helt sanslöst intresse liksom. Alla vill veta, alla har frågor. Så nog är intresset på topp och har väl underlag för många fler banor. Absolut. Som jag känner det. Yes. Det var början på dagen. Ja. Sen... Sen så kickade vi igång utbildningen, grundutbildningen för 10 tränare, 7 stycken härifrån Sundsvall, och sen fick vi besöket av 3 stycken från Gävle. Och tanken nu har vi gått igenom lite grund- och slagteknik och tittat på olika sätt att utföra barnträning, ungdomsträning och hur vi tänker kring det. Vad ska hända med det sen? Det som kommer hända, det vi kan börja med, det som har saknats här lite grann är just att vi har haft tränare som har kommit hit, kört lektioner, sen har uppföljningen inte funnits alls. Och det har vi ju saknat väldigt mycket. Just för, man kallar det för motionärer och de som är ute och tävlar, det har uppföljningen varit obefintlig egentligen. Just det. Så det blir lite ett skott i luften? Ja. Absolut. Och det är någonting som vi på ProPaddle vill ändra på. Framförallt kicka igång en ordentlig ungdomsverksamhet och börja redan från tidig ålder. Där gick startskottet idag. Yes, det bygger vi på efterhand. Ja. Håller kontakten kring det. Det ska bli jättespännande att följa vad som händer här uppe. Jag hoppas att det utvecklas till något riktigt bra. Det hoppas jag har också. All potential i världen till att göra det. Så. Yes. Jag tackar för idag. Tack själv. Grymt jobbat. Samma. Med det så är 3 härliga dagar i Sundsvall över. Tusen tack för att ni har kollat på detta avsnittet. Och tja, vi ses nästa vecka igen helt enkelt. Ha det så gott så länge och ha kul på banan. You started a fire somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place is grown all wild. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Telling you